Ja, Logan. Nu är det dags för lite vresvik, lite visor och dekadans. Så om vi tar börja med, ska bara se om jag har stämt. Det duger. Här har ett A. Kan du då stämma efter det? Så det passar någorlunda. Men vi gör oss direkt in på introt. Och egentligen så ska jag nog köra det här utan plektrum eftersom det blir lite smidigare med kompet sen. Men väljer ni att köra med plektrum så går det alldeles utmärkt. Det funkar att ha lite så här hybridaktigt när man använder de tre fingrarna för att plocka med. Och de två för att hålla plektrumet. Men jag föredrar nästan att köra. Känns lite mer naturligt, så det är så jag gör nu. Men introt. När vi går på tonerna så börjar vi med ett A på G-strängen. Och det två gånger. Och detta blir liksom upptakten innan man börjar ta räkna. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så 1, 2, 3, 1, 2, da, da. Så kommer vi in på trean, två åttondelsnoter där. Så här, en, två. Följt av tre toner på D, då, tredje bandet på B-strängen. Så sen glider vi in till ett B på G-strängen. Och nu får ta och lyssna lite noggrannare på originalinspelningen om man tar glid in från ett A eller från ett Ice. Men. Så gått efter det slagen så går du tillbaka till det B1 sen A. Jag tror att jag kan göra en pull-off där, men det är inte jättenoga just de tekniska delarna. Det är bara så det känns rätt och låter hyfsat. Så hur långt jag kom det? Ja, efter att vi går tillbaka till den så går vi till ett fiss. Det här fjärde bandet på D-strängen. Sen samma sak igen där. Det går från ett B till ett A på G-strängen. Pull off om ni så önskar. Mycket det går att slå in på här. Och sen till ett öppet D. Och då tog vi slå in på tre ställen tror jag. Men det är helt upp till er och hur trogna ni var till originalinspelningen. Så, sen går det till lite mellanspel där innan första versen. Där tycks det som att han tar spelar. Så på tredje slaget i varje takt, så 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så gör han en liten slide, den går slår in på det B som jag har slagit in i så många gånger förut. Tre gånger eller fyra gånger. Kontrabasisten kan vi köra någon extra gång. Vem vet. Men nu går vi till ackorden. Det är ganska vanliga ackord.
Så vi börjar med vanlig D. Och det är så det kommer ta kompa nu, att man tar och slår ner tummen på första slaget. Och sen upp med de tre fingrarna, om man nu kör utan plektrum. De tre fingrarna uppåt på andra och tredje. Så en, två, tre, en, två, tre. Vilka strängar man väljer, en gång helt upp till. Så den D är bara en takt. Så det blir två takter A och sen en takt D. Och sen går vi till ett E-dur faktiskt. Vilket då bryter lite mot tonarten, om vi säger att tonarten är en D. Men då sticker ut lite och det blir coolt. Två gånger av det och sen till A. Sen tycker jag om att ta och lägga till, eftersom det är A, två takter, och lägga in andra takten, ett A7. Så en takt D, en takt G nu. G jag spelar är lite simpelt, ta och spara lite på musklerna i händerna om man bara tar och trycker ner G och sen ta D, G och B-strängen. Bara öppna. Det är som att spela ett sånt vanligt G-kod. Fast... ja. Fast man tar bara... Man spelar inte lika många toner. Så det är G, en takt där. Och sen två takter D. Och sen en takt E-moll den här gången, så det blir moll. Sen tillbaka till A. Och där tar du gå från ett A. Och tar och vänder med den här lilla basgången till D igen. Så A, B, sis, D. Så det är inte mycket mer komplicerat än så. Så det är, om jag bara tar och spelar igenom det. Men E-moll ska vara en takt. Så försök igen. D, E, A, A7, D, G, D, E-moll, A, A, B, sis, D. Och sen kommer jag till lite mellanspelet där. Det är egentligen... Bara ta lek lite. Låt tummen gå på D och A. Just eftersom vi kan ju ta och ligga på en sån växelbas. När du hoppar ner en kving. Eller... Ja, det blir kvint på det hållet. Så D är ett kvint. A. Så det är 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Och det funkar på alla andra ackord också. Om man tar och... varje ackord som har två takter som du tar och stannar kvar på lite längre, så tar jag skiftar bastonen till kvinten som ligger under. Så, förutom E1 då, eftersom det är ingen
jag har ingen sjusträngig gitarr så jag kan inte gå under, så jag gick upp ett ställe till den, vilket också är en kvint. Så. Men där mellanspelet som sagt, det är... Jag vet inte riktigt hur han får det att funka, om det är en gitarr eller om det är flera. Men det funkar ganska bra, bara låta tummen gå. Samtidigt som ni bara tar och... Ja, bara leker runt lite i tonarten D. Det är bara att ta och leka runt lite. Och det är egentligen hela låten. Det är inte mer komplicerat än så. Alltså.